Tja, mina vänner. Hoppas allting är fett bra med er. Idag sitter jag här med, alltså, vad som, alltså såg det där? Kan vi play igen eller? Vad som på riktigt kan vara den sjukaste glidern i Fortnite. Den här nya glidern, den släpptes idag. Alltså, den är legendary. Den sprutar is och till min inre 12-åring kommer fram och bara, det här är coolaste någonsin. Alltså, den är fet, den är fet. Nu släppte den en jäkla drakglider. Frostwing heter den. Kostar 1500 V-bucks. Den ser sjuk ut. Den ser faktiskt riktigt sjuk ut. Men jag blev lite förvånad. Det finns en gubbe som kommer till Fortnite som ser exakt ut som Ragnarök fast en tjejversion. Så jag trodde att hon skulle komma samtidigt som den här gubben, eller den här glidern. Men det gjorde den inte, utan Magnus, som jag haft i typ 3000, han har ju funnits så länge som helst. Han kom istället, så att jag tänkte då, så ska vi testa den här glidern. Se från nice, se från bajs. Något åt det hållet. Så att jag tänkte kicka igång innan det, så bara påminna er om webbkoppen. Jag hoppas inte glömt den. Vattenflaska finns det, det finns musmatta, det finns sköna tjocktröjor nu på hösten. Finns en länk i beskrivningen. Så du hoppar in där så hittar den. Annars är bara söka Edge22 kläder på Google så hittar ni. Superrätt. Vi är faktiskt inne i en squad game alltså. Jag blev inbjuden av Micke. Han sa, vart droppar de? Tomato Temple, det kan jag. Micke, ni söker sen och sen. Jag kan inte prata. Ni känner säkert igen honom från... från Save the World, har varit med massa videos förut. Asskön snubbe, han bara invite mig, jag tänkte, varför inte? Jag har ett önskemål med den här glidern. Och det är att den inte är bajstor. Alltså på riktigt, allt annat lugnt. Men bara snälla, täck inte hela skärmen. Okej, ni är då. Okej, den är asskön. Nej. Manin. Är någon annan som ser det här eller? Precis, inget. Jag ser det. Wow, skitcoolt. Men jag ser ingenting. Den täcker hela skärmen alltså. På riktigt. Hela skärmen är bara... Eller? Alltså, håller man så här, då ser man. Så man måste vinkla sig... Så här, kolla, nu ser man. Så här ser man ingenting. Nu ser man. Nu ser man inte heller för den drog upp sin isgrej. Alltså, okej, den går, men man måste titta ner lite. Fattar du vad jag menar? Alltså, den är snygg dock. Den är ju fet. Den är ju riktigt fet. Så jag gillar den, men... Det är bara att den är... Lite svår att se på liksom. Alltså den är lite för gigantisk. Men ni vet ju den här röda bilen vi köpte. Men sist där, det är det. Vi köpte för några veckor sedan. Den är ju ändå stor liksom. Men jag vet inte varför. Men jag tror att man tittar med kameran lite längre bort från den. Den är stor, eller den är mer bred är den. Men den är ändå inte så farlig. Men det här var ju rätt illa alltså. När man såhär, jag kan ju inte ljuga. Det var, man såg inte jättemycket. Alltså det var verkligen... Det var ju lite så, alltså, tyvärr. Men den var cool. Så det väger säkert upp det. Det väger säkert upp det. Säger jag. Kommer säkert inte orka använda mig en dag. Jag börjar inte se längre. Men typ jämför med så här paraplyna. Ni vet som man får när man vinner. Alltså de är ändå så här bra storlek på. De går ju ändå att se. Men den här är bara... Humongous. Det var den bara. Jag tar blå pump istället. Alltså vi får se ifall det lönar sig. Finns något här vi ska hålla dem rensat redan. Det är även... Okej, så här har varit. Den var cool. Men jag tänker, vi lär säkert få någon launchpad eller någonting under matchens gång. Så vi får tänka, eller testa. Vi får testa någon annan sen alltså. Testa den sen igen liksom. För då kanske man kan se, för jag tänker, alltså nu i början bör man inte riktigt se den. Vad fattar du menar, så i början av matchen. Oj, är det någon som har dött? De disconnectat, tråkigt. Men typ i början av matchen så bör man inte riktigt så här typ tänka på att den blockar något, det är ingen fara. Men det blir ju sen lite senare liksom när man typ såhär, man tar en launchpad från tilten någonstans. Det är då man inte vill att den ska blocka hela skiten. Jag fattar vad jag menar. Så vi kollar borta vid tomathuvudet ifall någon som har tagit. Jag tror inte det va. Det ser rätt olutat ut. Så vi kan gå lite falta kistor eller en rift eller vad som. Risky. Vart vill man gå efter man har varit här då? Ifall det finns en rift. Ja, det är kistor också. Det lär ju finnas en rift tänker jag. Nej, han ser rift. Okej, okay. Kul spel. Det hatar oss. Kanske inte fanns någon rift alltså. Jag tar gärna heavy bullets men nästan behöver inte ha sig. Har den sån här. Så tar lite trä. Skitkonstigt inte fanns någon rift. Vi ska se sönder alla träden här, för det kan ju finnas en rift under. Eller något av träden, fattar du vad jag menar. Vi skulle kunna checka det. Plocka där. Där också, vad för grejer då? Vi... har rätt bra saker. Behöver lite uppgradering, men vi har helt okej med saker.
Ah, ja, det var, jo, där var en rift. Ah, okej, den var borta. Så att det fanns en rift här, men den gömdes lite smått. Den är sneaky, sneaky alltså. Plocka den här sten. Grejen också, nice. Okej, så att en rift finns det. Ouch. Ah, ja. Vi skulle kunna sätta den rakt på sig. Som ser ut nu. Sådär. Så bara kolla om vi kan se någon härifrån alltså. Ja, ah, där. Men då drar jag åt honom då. Let's go, hoppa in där. Åh, de är många där alltså. Ah, tveksamt för jag kan hoppa. Ah, är det där ju ont? Ah shit, det där är den bästa fighten att ta ensam blir nästa fråga. Är det där vår plutbomb? Ja, det var det. Har vi... Vart är han? Åh, han skulle... Åh, nej, spring! Åh, han skulle finisha! Vi hann, han fattade att han skulle torska. Vi rensade deras lag alltså. Det var snyggt jobbat, vi är tre köttade skiten. Vi tappar bara 50 år också. Det är rätt nice. Ta den blåa. Jag delar med mig sådär. Tar vi klunkar den. Är det någonting mer vi ska ha här? Granatkastet skulle vi kunna ta för ingen annan ska ha. Vi har ändå plats. Finns det mer drickor? Nej, jag tror han hade. Kolla om det finns det. Alltså vi har ju 25 och 96. Vi har rätt okej med HP. Jag hann inte kolla på Dragon Glider där förresten. Ni får checka, ni får spola tillbaka och kolla själva. jag missade för mycket i fighten alltså, jag såg inte. Men för sig det är ändå bra, positivt. Jag tänkte inte på Dragon Glider. Det är det ska vara, alltså en glider ska vara cool när man vill kolla på den. Men sen när man inte behöver tänka på den så, eller man inte behöver, eller sen så vill man inte tänka på den när man inte behöver. Fattar du vad jag menar? Någon annan som ska köra den? Loppa mycket. Fanns det loot där nere? Nej. Jag satte fel, jag tror jag satt i förutsätt, tydligen inte. Nej men så att jag tror ändå det är bra poäng för glidern att det inte fan, att man inte så, inte tänkte på. Där framme är en legendary... vad heter det? Vending machine. Precis där alltså. Det borde gå och checka in den. Det kan finnas sånt värt, vi har ändå 400 trä och 200 mats. Vi åker och checkar. Sen förbi där, Tokyo Drift. Okej, vad är det? Vi har minigun. Nej, ingenting för oss va? Tror inte det är värt alltså. Så vi kollar om de åker till Risky Reels eller? Det lär ju finnas lite loot kvar där. Om inte så... ja, de satte upp point. Om inte så lär det ändå finnas spelare. Eller? Ja. Då har vi dem. Åh, där har vi hans HP. Där har vi en död också. Oh my god! Oh my god, hur många kills fick jag? Oh my god! Är det någon till alltså? Nej! Oh, snyggt! Jäklar vilken rensa jag gjorde! Shit, jag tror jag dog på slutet där sista, men... granatkastar klatsch alltså. Granatkastar kommer i klatsch. Polar, jag hjälper dig! Oh shit, vad sjukt. Det där var sick. Och kolla, en launchpad också borta också. Och minisköldar, medkit. Finns någon chug? Det hade varit det bästa. De hade ändå bra medsaker åt oss alltså. Det hade de. Micke bara springer och dammsuger upp allting när vi ligger downade här. Jäkla geni alltså. Jag springer och tar det här medkitet. Ja, det finns två. Det finns två. Clutch. Lägger till medkit där borta, boys. Man kommer säkert se det snart. Trä kan vi ta. Alltså, kolla vårt trä. Oh, hoppas inte något. Jag tror det kommer fin. Jag bara, nej, jag orkar inte. Oh my god, ja, jag tar den där jättegärna. Träet behöver inte vi ta, någon annan kan ta det. Alltså granatkastan håller vi hårt i, den var grym alltså. Den hjälpte oss bra. Den hjälpte oss real good. Tror jag har allt då. Och den här också. Så att lite minisköldar skulle vi behöva ha. Lite sköldar typ, här länge så tog träet. Åh jäklar, hur mycket trä jag har. Aj, 900, Jesus. Okej, men då... så nästan så vi bangar, eller så vi tar bilen, vad tänker vi? Vad är det där för någonting? Det är massa folk som har varit där, alltså. Vi behöver luta lite mer alltså. Oh, rockets. Nice, tackar. Grymt. Ah, då drar vi. Fight fixad. Vi är ändå bra med kills alltså. Vi är bara tre personer också. Ändå bra köttat. Ingen aning vad som händer med den andra snubben. Vi började med fyra men...
Ja, precis. Lonely. Alltså lonely vad vi behöver till. Bra tänkt. Kan vi göra någon... Har vi någon... Klappa händer. Vi kan göra Krabby. Har vi någon mer? Spraya lite. Nice. Här har det dock varit folk. Vem droppar Wailing Woods i squads? Alltså Wailing Woods är inte dåligt att droppa i solo för att det typ aldrig finns någonting här. Men i squads? Det finns ju inte, alltså, det jag menar med att det inte finns något här att det finns typ en kista om man har tur. Ja, det är typ verkligen en, två kistor som man hittar. Så att ifall det är fyra personer som ska dela på en, två kistor. Och blir grova vapen genom hela squaden. Alltså alla springer med varsin grått vapen och bara yeah. Typ så det känns. Jag ska utkika så att det inte är någon där borta. Att det är en bas där är dock lite dålig för det tyder på att det är någon som sprungit från Lonely. Så att det finns en risk att skiten är lootat. Eller? Nej. Nej, det här ser bra ut. Det här ser inte lootat ut. Eller hur? Det här ser ändå positivt ut alltså. Här kan det finnas grejer. Det här är grön automat också. Det kan finnas minisköldar om, eller hur? Jag tror minisköldar är gröna. Det gjorde jag bara. Åh, kista. Okej, det är inte lootat här. Perfekt, perfekt, perfekt. Kom igen, minisköldar. Nej. Tråkigt, tråkigt. Bandage därifrån skulle behöva. Jag tror ingen behöver. Jo, han behöver bandage alltså. Arre. Plocka här. Nice. Där är min fälla. Och en till. Vi har många grejer här nu. Vi har bra med loot alltså. Varför hugger sönder saker? Jag är ju 999 trä. Varför så sönder grejer liksom? Snipern fick vi dock. Den lär jag säkert någon vill ha. Här. Ta det mannen. Här ska vi ta. Kan du granatkasta skott i den? Det var inte dock. Vi hade fullträff på alla lådor som fanns här. Oh, nice. Nej, fel. Sådär. Så, nice. Okej, så nu har vi uppgraderad launcher och lite mer. Handtag bandagen. Då är det bara minisköld vi behöver kvar. Jag var på att ta det trädet. Jag har ingen aning varför. Vi har lite sampo. Vi skulle kunna säga för att ta dem också. Ifall det blir sista cykeln inne i Lonely, då är vi i bra läge. Jag har ändå min se igenom trädsnipen alltså. Jag vet jag har fått den mer och mer på senaste. De senaste typ 10 matcherna har jag fått den typ 2 gånger eller någonting. Så på senare tid har det blivit lite bättre med det. Han kanske har dricka. Så att det är ändå nice. Men har han dricka? Jag tror det är dricka några sen. Eller? Ja, han hade det. Vilken legend alltså. Här gulligt han. Nu kan aldrig kan ta den här. Aldrig kan ta den alltså. Riktad mannen. Nej, nice. Han hade bara 75 HP alltså. Det står att jag också har disconnectat, ser ni? Ni ser en liten röd grej på min gubbe. What? Jag är här, men inte här. Det ligger till. Kom igen, kista. Det finns en kista. Bajs också. Där finns en bra pump, det har vi. Jag vet inte ifall de har varit borta hela vägen. Alltså, den här terrängen här. Vad hände liksom? Vad var det där? Måste ha 99 träd igen alltså. Ingen snack om saker, 89. Skit. Okej, kom igen. Någonting nice än vi behöver. Medkit är bra för sig. Oj, vänta, det skottas borta där. Aldrig skulle kunna ta den här medkitten, men jag vet inte. Ifall det fightar borta så är det bättre att dra hit. Nej, det är rifts alltså. Jo, det är nog fight. Det där var klantigt. Det är ingen fara. Vi överlever. Men jag skulle behöva ett medkit om den, då fanns det i närheten. Det är så jäkla dumt, toppade han. Han var dålig här. Det var klantigt. Jag försökte komma lite snabbare, men det hjälpte inte alls. Det slutade bara i kaos. Vart är de? Aha, de är så här långt borta. Vad är det här för fight? Varför ska vi ta den här fighten för? Det här kommer inte gynna någon. Det är ju skitfightet då. Det här kommer ju bara sluta i kaos. Det är nästan så att bli taggad på att gå tillbaka för att ta medkitet typ. Alltså ni fattar vi där. Där borta har de byggt sjukt mycket. Okej, okay, här då. Här kan vara nice. Här kan vara lite mer close. Men då är problemet... Åh, vänta, knockar honom. 60 eller mer. Jaha, det är mycket. Kan plocka det här spåret. Vart det... Åh! Fick du dig? Jag fattar inte att de var så nära. Nice, fick honom. En till, precis ovanför. Funkar det här? Fick honom. Va? Jag fick honom! Jag gjorde min första sån här grej! Åh, jag fick honom! Yeah! Min första trapkill hade. Jag har aldrig gjort det sån här förut.
Oh my god, vad händer? Vad är vi med om? Vad är vi med om? Nej, vart kommer det till lager? Nej, vad orättvist! Vad orättvist! Så vann de! Vi hade precis dödat andra laget. Vad orättvist! Det där är oskönt. Ni hade precis slaktat skiten ur andra laget. Och så kommer det till. Och de vinner matchen när vi ligger downade. Hur som, jag ser inte det här som en förlust. För vi tog ändå en trap kill. Jag har aldrig gjort det sådär förut, det var kul alltså. Kolla, jag lär mig på Fortnite, det håller på att bli bättre och bättre för varje match. Tog ändå 6 kills den här gången. Och en trap kill. Det var snyggt, eller hur? För först satte jag honom i fällan. Jag boxade in honom, satte fällan. Sen så bara, pop. Det går bättre och bättre, hörni. Det är kul. Nästa match kanske vi kan vinna. Jag bara längtar till matchen vi vinner. Jag har inte vunnit på 3 år, känns det som. På riktigt. Tack för att ni ser ut med mig fast jag är sens på Fortnite. Men ni ser, jag blir bättre. Jag tycker om glidern. Den är 1500 V-bucks, är ändå en del. Men den var cool. Och jag tänkte inte på att den var så stor heller. Det var mest i början som var lite jobbigt. När man ska droppa liksom. Men vinklar man det rätt så är okej. Men det är värt att tänka på att vi ska köpa den. Den är lite fundersam när det kommer till storlekarna. Så. Hur som, tusen tack för att ni kollat. Det är fett bäst i sin svärs. Tja.